23, lesa kahunan, then anan pa na? Ay, refer, pusok. Okay, sige, bari may o. Anhari undergrad sa Ekohun, sa Visudrer Shugufira Tilbodalid, so, sa Arvi negative Shugufira. O do dividera ribodalid na 6, sa Arvi exopoidil 2, elikame negative Fira. Tarvi rutan or til bodalid so harvi x equal to 2 elikame negative et multiplicerven Fira. X ani nundar et redan flut so i equal to 2 elikame negative et so har jag ruten ur av i equal to 2 multiplicerven Fira. Harvi jag glömde till och med plus minus där. Så plus minus där, 2i. Så har vi x av 1 som är 2i, x av 2 som är negativ 2i. B. Log av 24 minus log av x. Så har vi, som jag har sagt innan, vi måste använda alla logaritmlagarna. Så har vi log av a minus log av b, lika med log av a dividerat med b. Vi har också b log av x, är lika med log av x upphöjt till p. Det kan vi använda alla dessa. Så har vi nu, om jag ska använda den första lagen så har vi log av 24 dividerat med x, lägger vi parentes, är lika med log av 2 upphöjt till 3, som ni ser här nu. Den andra lagen som jag har skrivit. Så har jag log av 24 dividerat med x är lika med log av 8. 2 upphöjt till 3 är 8. Nu ska vi ta 10 upphöjt till log av 24 dividerat med x. Och sen har vi 10 upphöjt till log av 8. Så att de tar varandra. Så har vi 24 dividerat med x är lika med 8. Så har vi multiplicerat med x till båda led. Så har vi 8x är lika med 24. Båda med 8. Så har vi x är lika med 3. En annan penna för C. Har vi roten ur av n minus 4x är lika med x plus 1. För att bli av med roten ur, därför det är svårt att räkna annars, så kvadrerar vi båda led. Så upphöjt till 2 båda led, de tar varandra, så har vi n minus 4x. Höger led blir kvadreringsregel som gäller. Så har vi x upphöjt till 2, adderar med, vad blir det? 2 multiplicerar med 1x, adderar med 1 upphöjt till 2. Så har vi x upphöjt till 2, om vi adderar båda led med 4x och sen subtraherar med 1, så vi adderar med 4x, subtraherar med 1, så har vi x upphöjt till 2, adderar med 6x. Den här blir 0. Är lika med 0. Den här är också 0. Så har vi x till båda termer, så kan vi ta ut den. Och har vi parentes, x plus 6. Lika med 0. Det vill säga x sub 1 är lika med 0. X sub 2 är lika med x plus 6. Nej. Förlåt. Vad gör jag? Och sen har vi x plus 6 menade jag är lika med 0. Så har vi minus 6 där, minus 6 där. Den är 0, x är lika med negativ 6. Så x sub 2 är lika med negativ 6. Skulle vi titta om de blir lika? Så om vi har x är lika med 0.
Här blir roten ur 1 minus 4 multiplicerar med 0 är lika med 0 plus 1 bara, ingen kvadrat. Då har vi 1 är lika med 1. Det är okej. Okay. Sen har vi negativ 6 också. Så har vi roten ur av 1 minus 4 multiplicerar med negativ 6 är lika med 4 är negativ 6 plus 1. Så har vi roten ur 1 plus 24 är lika med negativ 5. Så har vi 25, 5, det är inte negativ 5. Så x är lika med 0 är vår rot. X av 2 heter falsk rot.